välkomna tillbaka. Här är det kärlek i luften, vill jag säga. Andreas och biltjuven har blivit vänner. Bestämt sig för att börja bilpoola tillsammans. Hörrni, nu ska vi be oss till ett läskigt hus i Stockholm som hemsöks utav Barbro. Ja, där är hon. Läskig kärring faktiskt. Och Ghostbuster, det är ingen mindre än Kajsa Bergqvist! Och hennes mullvap, Peter Hegge Häggström! Hallå! Välkommen Peter! Hej! Varsågoda! Och vad kul att se er igen också. Peter! Ja? Hur länge har du känt Kajsa? Ja, vad är det? 15, 16, 17 år någonting sånt där. Sen juniortiden i friidrott. Också gammal friidrottare. Ja, för detta. I somras så ringde Peter dig och ville att du skulle följa med på en lägenhetsvisning. Ja, precis. Peter har ju varit ute där och jagat lägenhet, så det kändes väl inte så här jättekonstigt att han ville att jag skulle följa med som smakprov. Nej, då. Som eller smakprov. Inte som smakprov. Smakråd, ja. Smakråd, ja. Givetvis, ja. Annars är det ju ett fint smakprov, ja, tycker jag. Precis. Ja, precis. Men det var ju lite speciellt. Bostadsrättsföreningar kan ju vara lite jobbiga, ni vet, med sina ständiga kallelser till vår- och höststädningar. Är du pedantiskt lagd, Kajsa? Jag är nog bland de minst pedantiskt lagda personerna jag någonsin träffat, tror jag. Okej. Nu ska vi över till en förening som har en märklig besatthet av just ordning och reda. Hej, hej. Hej, hej. Vi träffar mäklaren. Ni som ska sitta på lägenheten. Ja, jag ska kolla på en lägenhet. Ah, jag och Halmas gata fint. Ja, okej. Okay. Välkomna, välkomna. Tack, tack. Det finns en hiss här framme till... Är det singelkille? Är det åtta kanske? Ja. Ja, jag tror det är åtta nu, så det är bara att trycka på knapparna där. Schysst då. Det är jättefräckligt. Nej. Det är en trea. Okej. Okay. På 151 kvadrat. Oh, wow, stort. Ja, det är stort. Gym och bastu högst upp på terrassen. Det är gemensam lokal här uppe med terrass. Det var inte så mycket garderober. Det kan Nej, tyvärr. Det är väl det som är nackdelen då. Att det är inga förvaringsutrymmen på så sätt att det är... Hallå! Jennifer Ivanova. Hej, ordförande, Peter Häggström. Bostadsrättsföreningen. Hej, jag är bara kompis. Som jag... Ja, så det är du som kommer att flytta in här? Ja. Trevligt. Ja, det får vi se. Ja, så stökigt som de har det så är det inte så konstigt att de vill flytta härifrån. Det kan man se. Men hur långt har ni kommit här? Nej, vi är nog snart. Jag vet inte om ni känner att jag har ju också lite... Ni kanske ville komma upp på en snabbfika så kunde du se lite mer av huset. Tack så jättemycket. Linda håller på att kamma mattan. Ja, men självklart. Du var ju med förra veckan. Det är inga problem. Här. Oj, har vi besök? Trevligt. Hej. Hej, hej. Hej. Bra. Linda heter jag. Ska ni ha... Yes. Ja, jag har bokklubb ikväll. Jaha, okej. Okay. Ja, vi kommer upp nu. Ja, ja. Så, jag ska hjälpa dig också, Jennifer, att sätta fram här. Så, de kan jag ta. Ja, så. Ta fram bullen. Ja. Åh, hjälp. Vi är nästan höjdrädd. Visst är det fin utsikt? Ja, det är jättefin utsikt. Nej, men för jag tänkte att i och med att huset är så kan det vara snett. Det var så här. Jennifers bullar är underbara. Gud vad gott. Varsågod. Det här var ett litet plus för mig. Tack. Tackar. Så. Är ni på besök i huset eller hur? Peter var och kollade på en lägenhet. Vi är bullar och jobbar med som smakråd. Och så. Okej. Okay. Du är åtta. Ja, just det. Den är till saliga. Vad tyckte du om lägenheten då? Den var jättefin tycker jag. Den var det är fint. Superfin. Ja, det är underbart. Det är väldigt fint här. Lugnt. Lugnt. Ja. Och som du kanske ser så gillar vi lite ordning och reda här i huset också. Ja, det märks. Det är lite speciellt här, kanske kan man säga. Det kan låta lite skumt, tack. men det kan hända lite ovanliga saker i fastigheten ibland, men
Oj, det låter jättespännande. Ja, dramatiskt. Asch, det är inte ingenting. Är det roliga saker eller tråkiga saker? Eller? Ja, alltså det är inte tråkigt så länge Nej. Man... Ja, håller saker lite, ja, vi ska lite ordning. Samma. Ordning och reda. Så, så att, ja. Då är det någon stökig granne eller? Nej? Ja, granne och granne. Ja, men om jag... Gråter du livsfarligt ja. Nu så att det... Ja, nu blir jag lite så här. Det är nog bäst att jag kanske säger vad det är. Ja, men jag kan... Om vi gör så här. Jag häller lite kaffe här på glasbordet. Helt enkelt. Så där. Så att ja, på det viset. Du kanske just det, jag torkar upp där. Så ska jag bara ställa in det här igen. Så där. Men gud. Ja, det kan man säga. Hej, det börjar bli lite kyligt här nere. Ja, men vi såg sig där nere. Ja, nej, men är det Barbro som har varit framme? Du vet ju hur de här ska vara. Ni kan väl säga. Vem är det som spökar, vet ni? Mm. Barbro. När det slarvades med städningen i trappuppgången då blev det översvämning i deras toaletter. Mm. Vem är Barbro? Ja, det vet vi inte. Nej. Det har blivit vår vän kan man säga nästan. Ja, det är så. Du vet ju att hon heter Barbro. Har ni haft någon telepatisk kontakt? Eller? Ja, hon har sagt att hon heter Barbro. Jag och min man köpte ett landställe. De som vi budade emot blev hemsökta. Och så vi fick köpa det istället, de drogs ut. Det var tre syskon och de hade dött en efter en och den första som hade dött hade försvunnit så ingen visste vad hon var. Och då var hon inte dödförklarad. Så att hon hade bara varit borta i 8 år. Vad var det deras spärkade? Berit faktiskt. Nej, och så förlorade vi en budgivning och sen så upplevde de att Berit hade kommit hem till dem då. Så då fick vi det istället. Så att vi, men då trodde vi att vi kanske skulle få sällskap av Berit. Och har det hänt? Nej. Inte? Vi behöll ett stort målat oljetavla satt kvar. Hennes pappa, vi lät det sitta kvar på väggen. Vi tänkte, vågar vi inte ta lite. Det är bara bra arg även in i lägenheten om det inte är ordning. Eller är det bara i trappan? Ja, det har hänt. Så länge man har... Ja. Städat och fint och sådär. Så jag tror det går bra. Ja. Vad är det bara då? Oj. Vad är det från? Kan man ha någon kommunikation med henne? Så här? Ibland kan hon lämna meddelanden. Ja. Det gör hon ganska ofta faktiskt. Har gjort. Men vad skriver hon då? Städa med. En katt. Kan det vara Barbro? Det tror jag. Men det hänger husdjur? Nej. Har du husdjur? Nej. Sånt tror jag. Jag har funderat på två guldfiskar. Jag hade två innan. Pigneta och Karina, men de dog. Ja, men de stökar nog inte till så mycket guldfiskar. Nej, det heller. Men gud. Vad var det? Nu undrar jag om inte hon har lämnat ett meddelande. Ska vi inte gå och kolla lite här på i hallen, för det när hon ställer till med någonting på det här viset ljudmässigt så är det någonting här. Här ska vi se om det står någonting. Nej. Titta. Och där är ett hjärta. Ja. Titta. Så vad står? Peter såg att det stod. Peter. Ja, Peter står det. Barbro gillar dig. Ja. Vad står det där? Det krävs lite är okej. Ja, det är lugnt. Vi kan vi sätta oss och fika lite här? Ja, det kan vi. Det kan slipper man orolig för det? Ja, precis. Men gud, det är någon som har smetat choklad, tryffel på soffan. Nej, det har kommit hit. Hör, det är såna här saker. Nej, hörni. Okej, nu fattar vi vad händer. Ta händerna. Nu måste vi ta våra händer. Jag lovar att städa underbart paret. Jag lovar att städa cykelförrådet. Jag lovar att städa ventilationstrumman. Jag dammar böckerna. Jag ska dammsuga varje dag. Jag ska inte skräpa ner något medan jag är i huset. Jag är Barbro. Jag är Barbro. Och Kajsa, du är blåsigt.
Det är liksom bara... Kajsa Bergqvist! Åh, oh, vad roligt. Jag tyckte du kunde ha blivit lite mer rädd för Barbro bara. Du tog henne med märklig ro, måste jag säga. Ja, när jag kände att det hade gått så långt så jag bara kände att nej, det kan komma vad som helst. Men vad var konstigast, att de kammade mattfransarna eller att det spökade? Ja, både och får jag nog säga. Men alltså det här gänget kvinnor, det var ju helt fantastiskt. Man kommer in där liksom lite så här halvskabbig en vanlig dag så där, och så är de här, de är uppklädda till tänderna och ligger och kammar mattan när vi kommer in. Och så där, jag bara, oh shit. Men, och det finns inte en tanke då att det skulle kunna finnas dolda kameror någonstans, nej, eller? Nej, den tanken slog mig inte. Jag började fundera efter ett tag om den här ena ordföranden, om hon försökte lura de här andra kvinnorna in i någon sekt eller någonting sådär. Liksom. Inte sex, sekt kanske, men en sekt i alla fall. För det kändes nästan så. Det var så här otroligt mystiskt gäng det där. Och det var bara ett smakklubb sådär. Ja, men alltså, du sa nästan att du blev besviken att det inte var på riktigt. Ja, men alltså sitta där i 30 minuter och jag försökte i början där några gånger så här på Peters, att nej men alltså, den här lägenheten vill du inte ha. Du får lite flytta in i det här huset med de här kvinnorna. Det är liksom lika bra vi går. Men Peter var ju bara så här, en bulle till, tack. Och bara körde på sådär. Och till sist började det bli jättespännande ju när de berättade. Jag tänkte bara, ja, det här är ju helt fantastiskt. Alltså man börjar tänka så här, när man ska berätta vidare den här historien när man blev uppbjuden på fika och allting. Så det är klart att man, när du kom upp där, det är klart att man blev lite besviken. Så bara, det här var ju... Men du tror ändå lite på spöken, eller? Jag gjorde ju, alltså det var ju fantastiskt att få uppleva att det spökade, för det hade jag inte sett förut. Så att först var jag bara, wow, coolt. Och Peter, alltså du trodde ju inte innan att Kajsa skulle gå på det här. Nej. Men hon verkligen, hon gick ju rå på det. Ja, det kan man ju säga. Ja. Vad tänkte du när du satt där? Nej, alltså jag hade ju väldigt fullt sjå om att inte börja gapskratta, för att det var så bisarrt hela situationen. Men jag märkte ju hur intresserad hon var. Så jag tänkte att alltså, jag behöver inte prata så mycket, utan jag försökte liksom fejda ut mig. För att du var jätteintresserad och ställde frågor, och inte bara om lägenheten. Jag tyckte det var så märkligt när vi var på en lägenhetsvisning som du var intresserad av. Men du frågar inte ens vad den kostar, hur många kvadratmeter eller någonting. Jag kände bara, herregud vad helst. Så att, jag kände ansvar där. Men gulligast är ändå när du ställer in den där ringen och säger att du lovar att inte skräpa ner. På fullast allvar. Ja. Vad ska man göra liksom? Grupptrycket var hårt. Vågar du följa med Peter nästa gång? Han ber dig följa med på en lägenhetsvisning. Nej, jag tror du får nästan klara dig själv. Jo då, det kan jag göra. Hörrni, en stor applåd till Kajsa och Peter. Och en guld-DVD som minne med din blåsning. Tack så mycket.